Han är en av vårt århundrades mest beundrade personer. Och trots år av både tortyr och fängelse så orkar han prata om fred och kärlek. Nelson Mandela ska nu lämna sin presidentpost och han befinner sig på en avskedsturné genom Europa. Och just nu är han ju hos oss här i Sverige. Och TV4s Malou von Sivers har fått äran att intervjua honom. Och det mötet ser ni här i fyran i morgonkväll klockan 8. Men än så länge är det onsdagskväll och nu ska vi få se Lotta Jankells och Hans Crispins möte med en sautös i Matmakarna. Matmakarna presenteras i samarbete med Vivo, Electrolux och Findus. Hej och hjärtligt välkomna till Matmakarna. I det här programmet så lagar jag mat och ger er där hemma lite tips och idéer på spännande rätter. Och sen har jag gjort så här att jag bjudit in gäster hit till köket och de ska laga den här maten. Och just nu vet de inte vad de ska laga eller hur de ska laga det. Men med hjälp av min vägledning så hoppas jag att de lyckas bra. För när de är färdiga så är det jag som ska smaka det och bedöma vem som har lyckats bäst. Dags att ta in kvällens första gäst och det är en tjej som har ett hästprogram som heter Hippo. Välkommen in till Lotta Jankell. Välkommen. Tack. Och kvällens andra gäst, det är en liten speciell herre som har varit programledare i många program. Han har fightats med gladiatorer och mycket annat. Han har gjort lite knäppa klipp och sådant. Välkommen säger jag till Hans Crispin. Välkommen. Tackar, tackar. Har jag hört att du är en hejare på reda av såser och sådant? Oh. Jo, det är jag. Jag är ju mästare på såser. Du vill inte dela oss lite av vad som... Ska jag berätta? Ja, ah, okej. Okay. Det är lite skärmt faktiskt. Jag skulle redan sås för ganska nyligen. Så ringde jag till min fru och frågade hur mycket mjöl jag skulle ha i för att vispa ut den här grytan. Och så sa hon, ja men du har i 2 deciliter. Eller 2 matskedar. Och det blev 2 deciliter. Så att det blev som en cementklump alltihop. Ja. Ja. Kunde fixa till grunden på huset. Ja, jag förstår att jag serverade det sen också. Så det stod som ett spett med skedar i mitten. Så här. Stackars gäster. Stackars barn skulle jag vilja säga. Låter du redan inte på det viset? Nej. Det var lite mer. Jag vet hur man gör. Ja, vet inte. A-lag, B-lag. Ja. Det här ska vi i alla fall laga idag. All right. Ja, titta där. Ja, lite spännande. Ska vi göra det här? Ja, du ska göra det där och Lotta ska göra det. Ja, det är spett. Då kan jag göra spetten. Ja. Det är alltså en grillad potatis. Okej. Okay. Det är fläskfilé som vi steker lite gott. Och sen är det en chutney på päron och lök. Det är en liten limesås. Vad kallar vi själva arrangemanget för? Ja, jag sa det. Fläskfiléspett. Alltså. Så långt alltså. Okej, okay. Ja, det ser jättefint ut. Päronschutney. Ja, och det är så att jag kommer nu smaka på detta när ni har lagat det. Okej. Okay. För smaken. Och sen så är det då givetvis hur det ser ut. Om det överensstämmer med det jag lagar sen. Det finns en sån här sjukvårdslåda bakfrågan. Ja, ja, sjukvårdslåda. Ja. Och sen metoden. Okej. Okay. Som ni slänger ut grenar på golvet och sånt så blir det lite avdrag. Spännande. Spännande. Så till spisarna sätter vi på dem på fullt och sen så kör vi igång. Full muff då. Ja, ja, ja. Kolla där vad så ut. Okej. Okay. Får du inte se det för gången? Nej. Ska vi se om jag kan klara att sätta på full muff. Det gör jag så. Ja. Så ser det. 12an på allt. Ja då, 12an på allt här. Mm. Okej, okay, varmt. På med... Stora pannan. Stora pannan och lilla pannan. Grillpannan. Så. Och sen så tar ni upp de två... De... Ja, vi ser de där fina. Vad kallas de för? Sautös. Vad många sautöser. Mm. Häftigt namn. Sautös. Sautös. Så nu börjar vi skära så lite. Vi börjar skära matlagningen. Ja. Jag menar, ja. Tar vi potatisen. Potatis. Ta en kniv, vilken ni nu tycker är lämplig. Oj, vilka mordvapen. Oj, vi tar en sån här då. Så skär ni, den här biten kan man ta bort så. Första lilla tuttan där. Okej, okay, bort. Så skär vi, kan jag 3 skivor nu så här så att om ni skulle bränna någon så. 3 skivor? 1 centimeter tjocka ungefär. Okej. Okay. 3 skivor nu, ja. 2. 4 blev det nu. Blir det 4? 3. Konstigt, det blir alltid lite mer än vad jag säger. Ska jag skära en extra skiva då? Ja, du får vara 3 helst. 3 helst, jag är nöjd. Det är kanon. Ja, det... Så tar du så. Japp. Ni så. Lite olja, har ni det? Ja, tar vi där. Kan ta med Hanna så. Mm. På potatisen så. Båda sidor eller? Slarv. Ja, det räcker med en. Sen lägger man den i
Är den randig? Ja. Ja, och den ska vara med sidan nedåt? Japp, japp, japp. Okej. Okay. Sidan nedåt. Alltså båda har ju sidan typiskt, men jag tänkte den kladdsidan helt enkelt. Det är svårt att ställa den på högkant. Jaha. Vill du bara, ska man bara... Förlåt, kan du se min... Okej, okay, jag försöker ställa den på högkant om det går, men det blir lite klent här. Men... Så kommer den sköta sig själv där nu. Okej, okay, det gillar jag. Självskötande mat, det borde man kunna köpa färdigt så bara. Självskötande förpackning. Så. Man kan det faktiskt. Så den biten var jätteenkel, va? Jaha, okej. Okay. Mm. Nu ska vi göra det här fläskflispet. Nu är man ju jättekladdig. Ja, du har ju en handduk där, ja, där va? Och sen har vi papper där borta. Lotta, jag har en grön handduk och du har en röd handduk. Bra, va? Japp, japp. Ja, jättesnyggt. Så. Okej, okay, köttbit. Köttbiten på skärbrädan. Så delar vi den på... Var det fel på släppet? Ja, det lät bra. Okej. Okay. Ja, det lät ingenting där. Det är något fel på min. Oh, det är fel kniv, så. Och... Där på längden. Rakt av? På längden, ja. På längden. Rakt av på längden. Mm, ja. Rakt av på längden. Och sen så skär vi varje sån en gång till då. Oj då. Mm. På längden, ja. Ska det fräsa någonstans? Ja, det är helst gulp. Så. Ska vi kanske kolla på potatisen? De ska försöka vara lika stora. Ja, jag förstår. Ja. Jag förstår tekniken. Lite, så. Lite lika. Ja, den kommer lite smala så. Men Hans har väldigt olika storlek där. Så. Ja, nu ska vi inte klaga så. Så tar vi... De tre bästa här nu. Så bara för att vara schysst mot det här. De tre bästa, okej. Okay. Ja, de som är jämstora. Det här fjärde ska bort bara. Okej. Okay. Ja, den kan du ha där någonstans. Den kan ju vara jag lägger den där så jag kan ligga vidare. Så kommer vi till en spännande sak. Om ni ser spetten här nu, va? Mm. Ja, just det. De är lite långa för pannan här, va? Yes. Ja. Det ser man där. Nej, det går inte bra nu. Nej, så där får man ju skära av dem en bit. Ta kniven och skär. Ta kniven och skär. Och så knäcka av de sista där. Det gäller att skära i rätt ända också där. En såg. Eller bett. Låter som en fiskmås. Så. Ja, nu. Det. Ja, det går jättebra. Akta. Så. Ja. Ja. Ja, det är lite mer tekniska grejer där. Ja, men det är svårt. Så tar vi på en del. Så. Okej. Okay. Rakt, titta vad fint det är. Rakt igenom där. Så. Det var så lätt. Får man det på längden så här. Mm. Och den sak man ska tänka på hemma är att man ska inte blanda köttsorter på spettet som nötkött och fläskkött. För att de har olika stektid. Fläskköttet ska gå lite längre än nötköttet, så då är det bättre att ha nöt på ett och fläsk på ett. Jaha, när man har grillspett med många olika. Ja, för att då om man har grillspett med fläsk och nöt så kör man igenom fläskköttet. Och då är nötköttet förstört. Ja, tänk på det. Hur ja. Nej, har ni fått, vi har en pinne till. Snart, jag ska bara pinna på en till här. De ska vara släta pinna så. Släta och fina, jaha. Man får inte buckla ihop något mycket. Ja. Okej, vi kör. Jag tror jag kan få jobb sen. Så, då ska vi se. Då lägger jag dem. Sågbranschen är nog min, tror jag. Ja, och så då ska den ena pannan vara varm. Men het så. Ja, ena pannan ska vara varm och god nu där. Den är nog väldigt varm och god. Ja, en med en klicksmör där då. En med klicksmör, en hel sån. Ja, en sån härlig. Klick, ja. Stor rejäl, ja. Jaha, den var inte på. Wow. Man ska inte vända på potatisen eller så. Ja, den kan, ni får titta till den ibland, men den... Nej, det tar lite tid här. Vet du, sånt här verktyg här, ja, det är väldigt du vänder på den nu? Ja, jag kollade liksom. Har den fått fin färg? Nej, jag tror att den behöver... Hur mycket fin färg? Till ja, den ska ha ränder. Så, i och med spetten i smöret nu. De är randiga, är det bra? Ja, då kan du vända. I med spetten. Ja, salta och peppra på spetten. Är du med där, Lotta? Nej, men nej, det gör jag inte. Det går, Lotta? Det går inte bra just nu. Jag kommer över och hjälpa till lite. Så sätter vi på en surtös. Nej, socker! Det får man inte ha än. Förlåt. Där har vi salt. Jag mäter att smaka också. Salt. Va? Okay. En sån här ska få. Lotta. Ja. Mm. Ja. Okej. Okay. Salt. Så. Titta till spetten nu. Den ska få fin färg. Så. Fritösen heter den. Nej, det heter den här. Surtös. Jaha, S ja. Foja. Så, och sen smör i den. Ja, nu får vi... Var det smör i den? Jag får nog vända mina här. Nu får ni vara lite uppmärksamma här. Yes! Då har den lite åt sidan, så har du fått fart på den här. Ja, jag har vänt på dem en gång. Nu kommer vi till ett litet trick här nämligen om ni är med. Ni har honung i så här små skålar där. Honung har vi där, ja. Ja. Och nu ska vi sätta in i mikrovågsugnen. Baka med er. Ja, så. Ja. Nu ska vi pensla med den. Ja. Så trycker ni på det plusset. Plusset? Andra knappen, där. Två gånger. En, två. 30 sekunder. Ja. Ja. Ja.
Start. Varför fick bara du på din? Du snurrar här, ser du. Snurrar på din? Ja, jag snurrar min, ser du här, ser du. Ja, det är Crispin. Du har varit inne och gjort lite terror på Lotta. Du kan få låna min om du chippar inte in hålet. Det är jättebra. Det kommer gå bra, Lotta. Vi lånar Crispins. Okej, då. Tillbaka till platserna. Ja. Fusk. Omedelbart. Så låter vi då... Jag hann inte med den. Har ni fått på pannan? Den är nog... Nu är sotösen varm här, tror jag. Ja, det är jättebra. Där ska jag in nu päron, lök och... Är din klar nu? Kom igen. Päron och lök. Päron och lök har jag, ja. Päron och lök, ja. Ska jag i den varma sotösen här nu. Skulle det vara lite smör i dig? Nej. Vinäger. Det är liksom själva trixet, vet du. Vinägen. Vänta, med vinäger? Ja, det måste vara vinäger. Socker. Woho! Hälften av det sockret ni har här. Hälften av sockret? Ja. Yeah. Vinäger. All vinäger, hälften av sockret. Ska man röra? Ja, gör ni runt. Hur går det? Ja, du, efter omständigheterna får du tycka att det går bra, tycker jag. Jag får ta och sätta ner värmen här på de här köttbitarna innan de försvinner. Ja, jag tycker det är jättebra. Har du på den här? Ja, den är på, men det är väl kanske lite klent med... Ja, men jag menar, pannan måste stå på spis. Den får stå här. Jaha, nej, här, okej. Så kommer det bli... Så. Nu tar jag den och ger till... Så, nu kan du låna min den där. Ja, jag lånar den till... Du får den här. Ja, ni får medlidande med mig. Ja, alltså. Jag är ju inte så här jätterutinerad, ja, men det ska nog bli bra det här. Ja, det är jättebra. Jag har hört att publiken som ska prova. Ja, du har en fin vän. Du får röra lite på... Okej. Jaha. Vi ser, vi kan ha den här fiffiga... Alltså. Ja, men jag stängde av lite. Här, just med frimärkssport. Du får inte sänka värmen på den. Nej, okay, nej, okay. Fullt så. Men den blev så... Det var jag var rädd att det skulle bli så svart. Nej då, nej då. Lite stekt där om allt så, i alla fall. Så, honungen här nu. Kan inte jag få tillbaka min honung? Va? Jo, jag redan vi ska ha på lite här. Aha, jag hjälper till här lite. Så. Men vi ser inte det. Får inte sänka det. Nej, jag vill bara ha min honung, vet du. Va? Va? Jag vill ha min honung. Jag tar, det är Lottas honung. Ja, ja, precis. Men nu får jag köra en gång till här så på 30 sekunder här så. Tar jag på... Var det nog där nu då? Va? En. Ja, men du får ha lite högre temperatur där. Så. Kör vi där. Okay. Och så puttrar den nu i chattningen här, va? Jaha, det är det vi gör, ja. Okej. Okay. Får inte stänga eller stänga av spisen. Ja, det har jag inte gjort. Nej. Det var inte allt hopp som man skulle ha. Det är ingen fara. Ja, helt ungefär. Bästa gått att titta här vad du gör. Jag måste göra så jag satt ner värmen på de här innan de försvinner. Så jag gör så två sekunder efter. Ja, nu är vi ju på god väg. Det är, vi håller ju på här nu hos Hans alltså med spetten som är honungsglaserade och grillad potatis. Och ni ser här vilken fantastiskt fin grillmästare han har fått, Hans. Och en liten päronchatten blir det också. Det var det bra snäll alltså. Ja, det är jättefint. Mm. Man ser nästan skillnaden på grillranden och potatis. Man ser skillnaden, ja. Så. Och då ska den här fritösen på nu, den sista som vi tog fram. Okej, fritösen där, ja. Kan man inte vända på den? Ja, du ska vända, men du hade ju alltså helt fel temperatur i början där, eftersom du sänkte. Nu händer avsiktligt. Det här. Okej. Kanske var misstag. Det går, det går mycket bättre. Det går mycket bättre här borta än vad det är där borta. Alltså. Hörde jag något? Nej, det var ingenting alls. Det går, nu finns det hopp, kan jag säga. Mina potatisar börjar få en aning solbränna nu. Lite. Okej. Du har inte glömt någonting solbränna. Nu, va, Hans? Ridjärnet där. Om jag säger bi. Bi? Nej, oh, det där. Så okej. Okay. Lime. Honung. Ja. Honung. Den har jag här. Aj, sommaren. Den var varm, ja. Ja. Påspett. Tåspett. De har jag i. Påspetten. Påspetten. Honung på spetten. Och så tar ni rivjärnet. Tänker du ha så här hemma varje dag. Oj, oj, oj. Och river limeskalet. Slibby, slibby. Inte in i det vita också, eller? Nej, inte det vita. Vad är det gröna? Det vita är lite bäst. Ska jag dela den kanske i... Riv. Riv, ja. Mm. Inte det vita, bara det gröna. Så. Inte det vita, bara det gröna, ja. Ja. Mm. Sen delar vi limen. Har du gjort det? Nej, det har vi inte gjort. Har du nu får du kolla på din, dina spets, för nu är det rätt varmt där. Det ser du på... Ja, det ser jag. Den här röken. Jag tar paus där. Så kan du dra den från... Nu kan vi få dra ner lite. Ja, men kan du dra den från spisen så? Kan jag stå vid sidan? Det här är ju så... Så jag klarar mig nästan från vitan där. Ja, det är ju jättebra. Det är lite trångt. Det räcker inte, va? Så, nej. Och det räcker. Och sen så tar vi... Okej. Okay. Så tar vi och
klämmer i saften här. Saften i där, okej. Okay. Ja. Då har vi delat den. I med saften i den fritösen som är kvar. I med fritösen, ja. Oh. Oj. Ja, vi får äta lite. Och så får det försvinner väl fort, ja, tycker jag. Så kan ni så på grädden här nu. Den blir som små popcorn. Va? Har ni stängt av röklarmet? Puh. Fick jag det med, se. Vill du också ha lite grädde här? Jag springer runt och kör grädde. Ja, det är väldigt ja, ja, varsågod. Tack, det behövde den såsen kan jag säga. Jag vet inte. Innan spett har de två spis någonting. Nej, ja, de har tittat förbi lite grann, men de blir lite svarta. Så jag tänkte att jag skulle, är det? Ja, ja. Jag tycker det ser ganska bra ut. Nej, det är jag som kan smaka på det sen, det var det jag tänkte. Ja, då har vi några piller som hjälper mot det. Ska all i? Så, titta ja, där, nu är jag. Så, och sen så tar ni limeskalet. Limeskalet, alltihopa. Ja, just det. Och ska det koka upp det här nu va? Titta nu på min snitt så har jag här, har du sett det? Jag kör fram redan och sen så liksom släpa i det här. Så, jättegod. Rätta inte. Det är du, proffs. Det här är tror du det är rätt fritös nu? Ja, rätt fritös. Ska vi ha det är mer att det ska bli liksom gröt så. Eller så va? Nej, sen så då... Oj, oj, oj. Ja, det är perfekt. Alltså, ja. Så, sen så saltar vi och pepprar i den här såsen nu, limesåsen. Efter salt. Liksom... Men, och salt var den, ja. Och vitpeppar. Och vitpeppar? Ja. Kommer det, det är gott. Och det är en sak att tänka på det hemma också, att när man har lime och citron och vinäger så snabbt kan man ta lite socker för att balansera upp det. Så blir det en mjuk och fin sås. Nej. Så det ska ni också i. Socker? Lite socker. För balansen, ja. Just ja. Det, kan man kan stå på ett ben så här i socker samtidigt. Det är väldigt bra på balansen. Mm. Du är en rolig kille du, Hans. Så. Går det för dig? Oj. Ja, det går sådär där borta tycker jag faktiskt. Lite, tycker jag. Jo, men det hör till kanske. Du ska se när jag har fiskpinnar. Det skulle jag gärna vilja se. Har du något speciella knep för fiskpinnarna? Min dotter kallade det för pippipinn när hon var liten. Hon kunde inte säga fiskpinnar. Pappa, jag har pippipinn. Köra med brödrosten. Så. Så illa är det faktiskt inte. Så, då är det, nu är den färdig den nästan för... Den där, de ser väldigt galanta ut nu. Ja, ja. Ja, får på så har ni lite snyggt och prydligt vid arbetsplatsen, va? Snyggt och prydligt, ja. Ja. Ser ut som... För där någonstans där du har som mest prylar just nu ska du ställa din tallrik. Någonstans där, ja. Här. Där. Har ni smakat på chutney? Nej. Vad skulle man säga? Mm. Det är kanon. Så. Där är vi. Okej. Okay. Har du fått såna, har du fått... Har du fått någon gel, sån här? Ja, fartrand, ja. Ja, lite grann. Jag har lagt på, jag har lite sån här ränder där på minnen. Det är så mycket pinnar här på minnen. Ja. Ja, det... Du tar med fingrarna nu. Träslö, ja. Det kan man göra om man vill. Okej. Och en ovanpå där. Ja, lägg på två där. Nu får ni får skapa lite fritt om ni vill alltså. Oj då. Men det... Okej. Ovanpå. Okej, du öser av dem så där lite. Skrapar jag dem inte. Ja, så tar ni chutneyn. Lägg på lite sidan så här. Jag kallar min försonegång över Shangri-La. Ja. Sådär ser det ut. Min är lite brun här. Du kan inte, ja. Det är bra. Den var varm, du. Men det smakar säkert. Jag ska höra om att vi behöver en kopp. Ska vi se. Ja, jag tänkte kolla in till vänner. Så, och sen så får med... Tjugo muttin där, ja. Du la på spetten alltså tidigt. Det blev avdrag. Nu ska vi lägga ja, på med spetten. Lite fint så. Och... Det slår man. Man kan ju faktiskt dölja sina misstag med den här. Det är ganska fiffigt. Tror du ingen som ser att man inte har några fartränder ordentligt? Det är... Det putsar på allt det. Det där måste vara... Två spett bara. Ja, okej. Okay. Så ja, du lägger på tre, det är vilket sånt. Det är mycket såsen, va? Så på något sätt. Ja, och nu Hans sista såsen och där. All right. Ja, Lottas sista sås. Ja, nu kan man ju då säga att vi har väl lagat färdigt så att säga och nu är det dags för bedömning och jag ska då smaka de här kreationerna. Lotta, Hans, ta ner tallriken. Ja. Ställ in de här jämte min. Mhm. Du kan få börja först, Lotta, för att... Ställ ner den nu här. Ska jag göra det? Ja. Vad hade du i din sås? Titta.
Min sås, den har jag haft, det är min spegel. Jo, men var du i den? Vadå? Jaha. Den är gul, nu. Den är gul, ja. Ja, kan man säga. Ja, jag vet inte vad det är. Men jag måste prova. Det var honung. Honung är det? Oj då. Den skulle vara på spetten. Jo, men det kanske slank ner en aning klick där också. Ja, ja. Jo, nu vet jag vad det var. Jag drömde att det var hovmästarsås då. Det, och så skyllde jag upp... Det, ja. Mm. Mm. Nej. Oh, tack för mig. Otroligt. Sött. Visst? Ja, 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 det är... Ja. Vad tyckte du om min tonliknande framtoning? Ja, ja. Oj, ska du smaka på den? Då? Jag måste ju... Ni hör ju till det. Mm. Den är död i alla fall. Ja, den här var fin. Okay. Ja. Då bor en hel burk honung. Jaha. Mm. Ja. Det blir ganska det, ja. Ja, det är jättebra. Ja, nu tar vi huggina också. Det är spännande. Nu blir det riktigt spännande kan jag säga. Mm. Jaha, tack. Mm. Det var ju hyggligt det där kommentaren. Mm. Mm, vad gott. Åh, oh, är så gott liksom. Jag kan inte bli ledsen för att inte... Ja, För att du har honung i. Du fick låna min honung. Mm. Den hade jag på. Ja, var hittade du all den här honungen då? Ja. Man började på vägen här för att jag åkte ner. Så. Men jag tänkte, jag fick inga ränder på min potatis. Jag skyllde upp det lite prydligt med... Men det är rätt fint. Om man säger så här rätt kortfattat så var ju då... Tekniken var ju väldigt trevlig i det här köket. Mm. Du har ju då skapat på ett annat sätt som är... Det är ju innovativt och det är... Franskt, tycker jag. Franskt. Ja, väldigt franskt att lägga sig högt. Ja, grilla högt, säger de nu. Ja, det var... Men smaken är ju definitivt bäst här då. Så att jag får säga att kvällens segare blir ju då Lotta. Tack. Jag ser. God mat. Du kan väl göra fiskpinnar då. Vad är det så här va? Oj. Lite såna här chilihugget. Nej, men lite redskap som du kan ta inte den där. Vad ska man ha den här? Den vill jag ha. Du får inget sånt, du ska få något annat. En liten borste fick man. Du ska få en sån här kokbok där du lär dig att göra lite grunder. Ja, det är bra. Avredningskokboken. Ja, såser sidan 217. Ja. Och en lite asiatisk. Det är för mig, det är lätt va? Det är bara rått allting. Ja, det är bara till hur den steka fläskfilén alltså. Tack! Vad du är jättesnäll. Gratulerar. Tack. Det var bra lagat, absolut, absolut. Får vi äta lite? Ja, ni ska alldeles strax och smaka bra också. Så att ni får se, där har vi originalet. Jag kan knappt hålla mig, ska jag säga. Ja, det var allt för den här gången. Och är nu så att ni vill laga den här rätten själv och testa hur det blir, så hittar ni receptet på TV4s text-tv. Sidan 642 eller på hemsidan. Och jag hoppas verkligen ni lyckas bra med den här maten. Så ses vi igen, ha det bra så länge. Hej då. Glöm inte att ha honung in. Matmakarna presenterades i samarbete med Findus, Electrolux och Vivo.